Hej, välkommen tillbaka till min kanal och en ny fredagsvideo. Man skulle kunna tro att jag är i mitt badrum, men det är jag inte. Jag är på Exuvias kliniken i Höllviken tillsammans med Sara som är min hudvårdsterapeut. Och vi ska idag get down and dirty och liksom prata hudvård med en expert. Och jag ska få svar på alla frågor som jag alltid har velat ställa men inte gjort. Ja, jag kan inte säga välkommen hit, för jag är tacksam för att jag får komma hit, men välkommen till min kanal. Tack, tack för att du fick vara med. Och vi är ju här på er klinik, och jag undrar varför man går till en hudvårdsklinik. Man går hos en hudterapeut just för att man ska få tips och råd, och behandlingar skräddarsydda efter just din hudtyp och tillstånd. Hos en hudterapeut så får man en mer djupgående behandling av huden. Vi tar till exempel bort pormaskar, miljor och så vidare. Ibland använder vi oss av lite starkare produkter just för att få den här djupverkande effekten och boosta upp huden lite grann. Man kan se lite en ansiktsbehandling och en hudterapeut som att gå till en personlig tränare på ett gym. Vill man ha magrutor till sommaren så är det ju perfekt att gå till den personliga tränaren för att få råd och tips. Och där finns ju också maskiner som verkligen går på djupet. Men sen kan man ju inte säga tack och hej vi ses som ett halvår och gå hem och lägga sig på soffan. Så lite där, de jobbar väldigt bra tillsammans. Sen är det många som kommer till oss för sitt välbefinnande, att få massage, färgfransar, bryn och bara slappna av lite grann. Ja, för jag tänker att det också är viktigt, alltså kombinationen av att man kan göra liksom den kliniska delen, om man säger så, som jobbar på problem, men att det också är viktigt att ta hand om själen, att liksom komma hit och rå om sig själv och få sin egen tid. Liksom. Det är många av våra kunder som kommer, jag ska bara ha lite egen tid. Och nu kommer min fråga som jag alltid velat ställa men inte vågat. Så här. Ni som jobbar med hudvård har perfekt hy. Jag har akne. Jag har haft mycket mer problem än vad jag har. Och då kan jag ibland känna att det kan kännas pinsamt att gå till en klinik. För att jag är rädd att ni med er perfekta hy liksom ser ner på oss som har dålig hy. Vad är dina tankar kring det? Nej. För det första, vi har inte heller perfekt hy. Vi har också orenheter och fint. Men vi sköter också vår hy väldigt mycket hemma och tar hand om vår hy. Så det här, vi vaknar inte bara så här kan man säga. Men för att svara på din fråga, nej. Absolut inte. Tvärtom, vi vet hur många som har akne kan må väldigt dåligt. Och att det faktiskt kan vara ett stort steg att komma till oss utan smink, i en lupplampa. Och det är det som är så otroligt givande för oss, att inte bara jobba med det som man kallar normalt, utan att faktiskt få jobba med de som har ett problem. För du berättade också för mig när jag var hos dig att, att många av er hudvårdsterapeuter har själva haft dålig hy. Det tyckte jag var lite intressant. Många hudterapeuter faktiskt börjar själva som hudterapeut just för att man har haft dålig hy och man har insett vad hudvård och ansiktsbehandlingar kan göra. Vi vill ju inte bli hudterapeuter för att vi ska sitta och massera en hel dag, utan vi vill ju jobba, vi vill gå ner på djupet och vi vill lösa problemet. Ibland kan akne vara lite som en ekvation, att man, det kräver lite av oss också, både i behandling men även på hemmaplan. Ja. Så nej, och vi hudterapeuter älskar provtömning. Det är det bästa vi vet. De älskar provtömning, det är det bästa de är. Så har du dålig hy och du drar dig för att du tycker det känns skämmigt, gör inte det. Det finns ingen som kommer att se ner på dig, utan hudterapeuter är faktiskt här för att hjälpa dig. Nu kommer vi till en annan lite spännande fråga tycker jag. Och det är nämligen priser på hudvård. Därför att det finns ju hudvård från superbilliga märken, alltså det kan kosta, en ansiktskräm kan kosta 29 kronor till liksom en ansiktskräm som kan kosta 2500 kronor. Och
Måste man köpa dyr hudvård? Ja och nej. Vi börjar. Billiga produkter har oftast inte lika många aktiva ingredienser eller lika många ingredienser. Det ligger heller inte lika mycket forskning bakom som det gör med lite dyrare produkter. De har inte heller lika höga koncentrationer som lite dyrare produkter har. För jag tänker också att era produkter är ju en, vad ska man säga, mellanhög prisklass skulle jag säga. Det är inte budget och det är inte heller lågt. Men det är inte heller bland de högsta. Men det är väl aktiva ingredienser i nästan alla era produkter? Alla våra produkter har det. Exuvians filosofi är bra hudvård som alla kan ha råd med. Jag älskar ju att ha en hudvårdsrutin med liksom 10 steg. Med serum och liksom ögonkrämer och masker. Och, alltså, jag älskar det. Majoriteten av människor älskar inte det. Måste man ha så himla många produkter? Om man ska börja från noll, måste man då startkit med 10 grejer eller vad börjar man med? Nej, viktigt är att känna av vad fungerar för mig hemma, vad kommer jag använda? Har man 10 produkter hemma och aldrig använt en enda så kommer man inte använda de produkterna och då får du inte det resultatet som du vill ha. Så vi brukar säga till våra kunder en bra basserie. Precis, och då tänker man en rengöring, alltid tvätta av ansiktet morgon och kväll för att den ska vara klar att ta emot efterkommande produkter. En peeling, bort med de döda hudcellerna, då kan krämerna gå mycket djupare ner och de döda hudcellerna försvinner. Dag- och nattkräm. Nu börjar det ju bli vår och sommar. Hur ska man sköta sin hud då? All hud är individuell, det ska man tänka på. Det är många som upplever sin hy lite bättre på sommaren. Jag gör det. Men att vi brukar säga, tänk på huden lite som med kläder. Anpassa hudvården efter vind och väder. Men ni tjatar alltid om SPF. Precis. Tänk på solkräm. Varför måste man ha solkräm? Jo, för att solen, alltså det låter lite töntigt, men solen är vår värsta hudens värsta fiende. Men räcker det då liksom att man använder sin dagkräm och denna SPF i sig? Till det dagliga? Ja, om du är ute och går, promenerar, så funkar det cityskyddet, eller man ska säga. Men när man är på stranden så ska du alltid ha en högre solskyddsfaktor. En dagkräm är en dagkräm med solskyddsfaktor i, kan man tänka sig. Medan en solkräm är en koncentrerad solskyddsfaktor som skyddar ännu bättre. Måste man bara hatt? Inte om man inte vill bli brun, nej. Men jag vill bli brun, men jag vill inte heller se ut som en liksom riviera tant med lärhud. Nej. Är det farligt att bli solbrun i ansiktet? Solen är inte farlig för huden om man skyddar sig. Hade solen varit farlig hade vi aldrig kunnat gå ut. Nej. Men att man ska tänka på att den faktiskt kan göra en skada om man exponerar huden för mycket. Nu måste jag skälla lite på hudvårdsterapeuter och alla som jobbar med så här hudvårdsreklam. Och därför att man har skapat det här uttrycket att aknehud är oren hy, smutsig hy, vilket ger att det är människor dålig självkänsla, därför att man tror att man är äcklig, att man är ohygienisk, att man inte tvättar sig och att andra människor tror att man inte tvättar sig. Så de som har akne, då tvättar de sig jättemycket och så blir det en ond spiral när man får ännu mer akne. Så att, varför kallas det för oren hud? Det är tyvärr någonting som vi hudterapeuter också ska bli bättre på. Det är en ren vana, ovana, att vi säger det. Och när vi säger oren hy så menar vi inte att den är smutsig. Nej. Utan det är en beskrivning av att det finns någonting på huden som inte ska finnas där. Och om man har en gul finne så vill man klämma den. Så gör man det och så blir det en liten skorpa och så pillar man. Sitter man framför datorn på jobbet med sina smutsiga tangentfingrar och pillar. Precis. Så blir det ännu värre. Ja. Ni vill ju inte att man ska klämma finnar. Nej. Men om man har en gul finne. Så vill man ju inte gå på jobbet med den. Hur ska man hantera den här gula finnen då?
precis som du säger, man ska vara väldigt, väldigt försiktig. Det är en inflammation och det vi ser är bara den lilla gula finnen, men där ligger ju väldigt mycket under, en stor inflammation under. Pillar man för mycket kommer det in smuts, det kan bli en ännu större inflammation och framförallt så kan det lätt bli ärr. Ja. Men jag förstår att det känns lite svårt, men kom till oss, vi hjälper er. Sätt på en liten finkräm som vi kallar det för, som arbetar på inflammation. Vad är en finkräm? Ja, men det är en speciell kräm som man sätter just på en finne som arbetar på att milt exfoliera, ta bort lite bakterier och dämpa den här inflammationen. För jag tänker också, vi pratade ju om den här bashudvården, att med rengöring, exfoliering och dag- och nattkräm. Precis. Men om jag har förstått det rätt så, när man, och vi pratar hudvård för hemmabruk, just när man har akneproblem, så kan det behövas mer. Exakt, det krävs ibland lite mer. Det räcker inte alltid med bara basserien, utan där måste man komplettera med några fler produkter för att gå på djupet. Ja. Få en bra effekt, en lite snabbare. Men om man skulle komma till er, då skulle ni kunna säga liksom att du ska ha de här produkterna, men också berätta i vilken ordning, om det är på morgonen eller på kvällen, och skriva ner det på en lapp, ja, man kan följa det. Ja, vi brukar ibland skriva ner 1, 2, 3, alla kan inte hudvård. För vissa är det helt nytt, vi har många ungdomar som kommer som kanske är 15 år. De har aldrig hört talas om peeling eller serum eller vad det nu är. Och där är det viktigt att man anpassar allting efter kunden och kundens behov och hudtyp och tillstånd och så vidare. Kan både män och kvinnor använda era produkter? Ja, gud ja. Vissa hudvårdsmärken har liksom alltid en manserie. Precis, Excuvence är unisex. Och vi skräddarsyr alla behandlingarna och alla hemmavårdsprodukterna efter just hudtillstånd och hudtyp. Och slutligen, jag kan ju inte gå härifrån utan att få ditt bästa secret tips liksom. Ni vet ju att mitt tips till er är att man ska göra en double cleanse på kvällen. För det tycker jag har gjort under för min hudvård. Och ett annat tips som jag har, det är att man har, om man har typ en som en aloe vera mask eller en ögonmask hemma, att man har den i kylen och lägger på. Jag tycker det är så himla härligt om man är puffig under ögonen till exempel. Men ja, nu går med, jag vill veta ditt bästa hemliga tips. Vi älskar lista. Och då är det ju mitt bästa tips att innan man ska gå ut på kvällen, någon fredagkväll eller lördagkväll, lägg på vår lite milt exfolierande mask som man har på i 15 minuter medan man dricker ett glas vin eller lyssnar på lite musik. Sen peel off masken som tar bort lite döda hudceller och ger en otroligt fin och klar hud. Jag älskar den masken för att man lägger på den och sen när man torkar så kan man dra av den och liksom, det är så tillfredsställande när man drar av den, jag älskar det. Allt det som önskar vara på huden, det bara kommer av. Ja. Sen lägger man på våra Skin Rise Bionic Pads som är indränkta i lystgivande ämnen, massor med fukt. Har också en lite mild exfolierande effekt. Masserar in den när det känns som man masserar in... Alltså, det känns typ som en ansiktslyftning. Man blir så klumpad och just den Skin Rise Bionic Tonic Pads, den har jag bloggat om och youtubat om massa gånger. Den är helt beroende för att kalla det. Det är min favorit. Av era produkter är det min absoluta favorit. Men den är en sån produkt som ger ett otroligt, precis som du sa, ett litet lyft. Man får en direkt effekt av den här produkten. Man märker skillnaden. Den är otroligt uppfriskande. Man känner bara lysten sprudla. Ja. Men jag har aldrig använt den tillsammans med masken, så nu ska jag hem och testa det. Gör det, för den kombinationen är otroligt bra och sminket håller helt. Du, jag känner att jag har lärt mig så himla mycket idag. Ja, tack så jättemycket för att du tog dig tiden för mig och för att du ville vara med här i min kanal. Tack för att jag fick vara med. Och också om ni har några frågor så kan ni ju alltid mejla dem till mig och så kan jag vidarebefordra till Sara. Eller så kan ni höra av er själva till Exuvienskliniken. Och det finns ju inte bara i Höllviken, det finns i Malmö och finns i massa olika ställen. Och jag kommer länka till vart det finns. Veckans utmaning
blir att boka en ansiktsbehandling. Antingen för att du har ett specifikt hudvårdsproblem som du faktiskt måste se till att någon tittar på för att du ska våga ta dig till en klinik, eller så också bara för själens skull. Att det är så himla härligt när någon tar hand om en och man får den här egen tiden och massagen är alltid den härligaste delen. Tack så jättemycket för att du tittade. Ha en trevlig helg och ses igen nästa vecka. Hejdå!